Hej och välkommen till Rätt namn. Vi hjälper företag framförallt att ta fram namn. Men vi hjälper även till att testa namn och namnförslag. Ta fram logos tillsammans med en samarbetspartner som sköter designbiten. Ta fram slogans. Vi hjälper även till att ta fram hemsidor tillsammans med en samarbetspartner. Vi hjälper helt enkelt företag att ta fram en proffsig och säljande utsida. Har då utsidan någon betydelse? Vi tar ett exempel, böcker. Vad vi ser här framför oss är en bokhandel. Massa av böcker. Vad är det som gör att man går fram till en bok? Jo, det är ju titeln. Om inte titeln är bra och framsidan så spelar det ingen roll hur bra innehållet är. För då kommer man inte gå fram till den. Ett exempel på det, en bok som heter The Squash Book tidigare. Den sålde 15 000 exemplar. Sen när man bytte till The Zucchini Cookbook. Ja, då sålde den inom en ganska kort period 300 000 exemplar. Och det finns väldigt många exempel inom bokvärlden på detta. Det är just utsidan och titeln som till stor del avgör hur mycket en bok säljs. Om vi tar nästa exempel. Människor. Har någon betydelse där? Hur man är klädd och sådär. Jo, det vet man ju själv. Vilken av de här två personerna är störst chans att man går fram till om man ska fråga någonting eller man kanske ska köpa någonting i samma produkt? Ganska självklart för de flesta. Så det är alltså insidan som räknas. Men det är utsidan som ger insidan chansen. Hur ser det då ut med företag? Om vi tar rätt namn som exempel. Vi säger att företaget heter MK Konsult istället. Hade det ökat eller minskat sannolikheten att man hade klickat på länken eller gått in på hemsidan eller om man väl är inne på hemsidan att man hade blivit nyfiken och intresserad? Kanske inte. Om hemsidan såg ut på det här sättet istället för som de gör nu, hade det ökat eller minskat chansen att man går vidare och kan kontakta företaget eller se den här filmen? Ja, vår erfarenhet är att fel utsida leder ofta till att man får färre kunder helt enkelt. Medan rätt utsida leder ofta till att man får fler kunder. Det beror på många saker. Det beror på att man vill att det ska ge ett proffsigt intryck om man ska köpa någonting. Man vill också bli nyfiken. Det är så att utsidan avgör ofta vem som får kunden. Hur kommer det sig? Jo, hur hittar man sina leverantörer? Jo, genom hemsideslänkar. Företagssöktjänster, sökmotorer, reklam, visitkort. Och det gemensamma med dem är bland annat att man ser ofta bara namn eller logo. Några rader ibland. Och det är det som avgör om man klickar sig vidare eller läser mer. På egna hemsidan, ja, de är i alla fall inne på hemsidan. Men även där har namn och logo en betydelse. Och hemsidan själv har självklart en väldigt stor betydelse. Om man tittar då på den ekonomiska betydelsen av utsidan. Hur många kunder tror du att ni skulle få eller förlora på grund av namnet och logon? Om man tittar på de här exemplen. Folk som kanske annars skulle klicka att om det var en proffsig utsida. Men inte gör det på grund av att det inte känns så proffsigt. Eller tvärtom. Och vad skulle detta motsvara i pengar för er? Om till exempel ett företag finns i 10 år och ni får eller förlorar 3 kunder per år som skulle köpt en gång för till exempel 5 000 kronor. Ja, då blir det 150 000 kronor som det antingen kostar er eller som ni vinner baserat på hur utsidan är. Det finns ett annat betydelse. Det är att genom att ha en proffsig utsida så höjer det värdet och förväntningarna på företaget. Man värderar företaget mer. Och det gör att man ibland kan ta mer betalt för sina tjänster och produkter. Så hur mycket mer eller mindre tror du att ni kan ta betalt per köp på grund av namn och logo? Hur mycket skulle detta bli om du räknar ihop alla kunder som kommer köpa av er? Alla köp. Exempel, om ni kan ta 5 000 kronor istället för 4 750 kronor. Och ni säljer till totalt 200 stycken under ert livstid. Ja, det motsvarar detta 50 000 kronor. Så det är summan av dessa två kalkyler
som visar det ekonomiska värdet av att ha rätt namn och logo. Tittar man på hemsidan också så blir det självklart ännu mer värde, ännu mer effekt. Så sammanfattningsvis, utsidans betydelse är att det påverkar intresset, det attraherar eller stöter bort kunder. Det påverkar förtroendet. Förtroendet är avgörande för om man ska göra affärer eller inte ofta. Det påverkar bilden man har av företaget, uppfattningen, värderingen, hur det värderas. Det är ju så att första intrycket består ofta. Varumärket är ju den viktigaste tillgången ofta i företag. Det är också så att varumärket påverkar betalningsviljan, som vi pratade om tidigare. Ett exempel är att man Nike-skor kanske man skulle betala mer för än ett helt okänt märke på grund av varumärket de har byggt upp. Och namnet är det viktigaste varumärkesbeslutet enligt Al Rice, som är sedd som världens största varumärkesexpert. Namnet ska också helst behållas hela företagslivet, liksom logon. En del tänker så här, jag skaffar en proffsig och säljande utsida när vi får mer kunder och pengar. Jag vill inte satsa på det nu. Vår erfarenhet är att det är när man skaffat sig en proffsig och säljande utsida så man får mer kunder och pengar. Ska man då göra det här själv eller ska man anlita expert? Ja, vi tittar på lite fördelar och nackdelar. Fördelen med att göra själv, logo och namn till exempel, det är att det är gratis. Det kostar ingenting. Men det kostar ju en del tid. Och den är ju värdefull. Det är också så att man förlorar ibland tid på grund av det här med att man måste kanske göra annat och man behärskar kanske inte det här. Har man inte kompetensen för något, då tar det ofta väldigt lång tid. Vi träffar väldigt många som försenar företagsstarten på grund av just det här att man inte är klar med namnet. Om man ska göra det själv då. Det blir oftast ändå dåligt resultat. Det märker vi ju när vi testar namn och ser även kunder som anlitar oss. Och det gör ju att det blir mycket kostsamt för man får fel utsida helt enkelt. Det är dessutom svårt att själv bedöma sitt eget namn eller logo. Även om man frågar vänner så är det svårt för dem också. I kunder i så fall. Man får kolla responsen. Om man då tittar på anlita expert, nackdelen är att det kostar pengar. Man får betala. Fördelen är att man sparar tid. Man kan satsa på det man är bäst på istället. Slipper man göra det. Och leverantörer, till exempel vi då, lägger ner väldigt mycket energi. Vi tar 3-4 uppdrag i taget. Så det gör att det går ganska snabbt framåt. Det kan göra att man vinner tid också och kommer igång snabbare med sitt företag. Man slipper kanske fördröja företagsstarten med 1-2 månader och därigenom 1-2 månaders förlorad omsättning. Det blir oftast bra resultat också, vilket gör det mycket lönsamt att man får en proffsig och säljande utsida. Om vi tittar på tjänsten och namnframtagning, varför ska man då anlita oss för att ta fram företagsnamn eller produktnamn? Dels är det för att det är en vetenskap, det krävs hög kompetens. Det är ett vanligt missförstånd här med att man kan ta fram sitt egna namn, det är väl inget svårt. Men vi har testat över 500 namn så att vi märker att 9 av 10 så blir det inte så, av 9 av 10 fall så blir det oftast inte så bra. Namnet är dessutom mycket viktigt. Enligt oss är det viktigare än logon. Båda två är viktiga, men namnet är viktigare. Det är det man säger. Det är det man ser oftast. Vi jobbar dessutom tills du är helt nöjd oavsett tidsåtgång. Vi har hög kompetens inom området. Vi har hjälpt över 100 företag, 120 företag att ta fram namn. Testat över 500 namn och jobbat i 3-4 år med detta. Plus utbildning inom området. Vi har dessutom ett pris anpassat även för nystartade företag. Hur går det då till? Jo, det börjar med en telefonintervju på 20 minuter där vi ställer frågor kring vilka kunder ni vänder er till, vilka målgrupper, vilka behov ni tillfredsställer, styrkor, framtidsplaner och en hel del annat. Utifrån det så jobbar vi fram namnförslag och kollar så de är lediga, även domännamnen, och ringer Bolagsverket om det behövs och presenterar i omgångar tills du väljer rätt, oavsett hur lång tid det tar. Vi ger självklart även råd om vilket som vi tycker passar bäst. Här är lite referenser, ett utdrag av våra kunder.
lite uttalanden från våra kunder. Så vi har kunnat följa många kunder som också har sagt att deras kunder har sagt till dem att de har fått fler kunder. Eller att de har blivit kunder på grund av namnet. Att de såg namnet, blev nyfikna, så gick de in och läste mer om tjänsterna. Och det är ett väldigt bra betyg tycker vi. Namnanalys, en annan tjänst. Varför ska vi anlita oss för att testa vårt namnförslag? Jo, det är för att det är svårt att själv veta om namnet hjälper eller stjälper företaget. Vi har stor erfarenhet både av att ta fram namn och att testa företagsnamn. Och det är en låg prisnivå på den här tjänsten. Hur går det då till? Jo, det börjar med en telefonintervju på 20 minuter. Utifrån det ger vi sen feedback. Så gör man vad man vill med den informationen. Loggoframtagning. Varför ska vi anlita oss för att ta fram loggo? Jo, du får mellan 40 och 80 loggoförslag som tas fram av våra samarbetspartners. Du får förslag från flera olika kompetenta designers. Du har kontakten med oss hela tiden. Det blir en justering tills du är helt nöjd. Dessutom låg prisnivå jämfört med vad många andra tar för logo. Oftast får man bara 5-10 förslag när man anlitar någon för att ta fram logo. Hur går det då till? Jo, du börjar med en intervju på samma sätt. Om vi har tagit fram namn så behöver vi självklart inte göra lika lång intervju. Sen kommer loggoförslag i omgångar. Sen justerar vi. Sen får man loggon i de formaten som man behöver. Lite referenser kring logos. Här är några fler exempel på logos som vi har tagit fram ihop med vår samarbetspartner. De flesta har vi även tagit fram namn åt här. Övriga tjänster, vi tar fram slogans. Anledningen till att man ska anlita oss för det är för att det är en viktig del av marknadsföringen och vi jobbar tills kunden är nöjd. Hemsidor hjälper vi även till med. En fördel med det är att man får ett lättanvänt uppdateringsverktyg med många möjligheter. Och vi har hög kompetens inom copywriting. Så sammanfattningsvis, insidan är viktigast men även utsidan har betydelse. En proffsig och säljande utsida lönar sig helt enkelt. Att göra själv lönar sig sällan dock. Det kräver ofta mycket tid och blir ändå oftast dåligt resultat. Vi har hundratals nöjda kunder och hög kompetens inom området. Vi jobbar dessutom till ett fast pris tills du är helt nöjd. Du är hjärtligt välkommen att kontakta oss.